Faderns, Sonens och i den helige Andes namn. Jag läser ur Johannes evangeliet. Men nu går jag till honom som har sänt mig, och ingen av er frågar mig, vart går du? Utan det jag har sagt er fyller era hjärtan med sorg. Men jag säger er sanningen, det är för ert bästa som jag lämnar er. Ty om jag inte lämnar er kommer inte hjälparen till er. Men när jag går ska jag sända honom till er. Och när han kommer ska han visa världen vad synd och rättfärdighet och dom är. Synd, det tror inte på mig. Rättfärdighet, jag går till Fadern och ni ser mig inte längre. Dom, denna världens härskare är dömd. Världen är en plats fylld av skönhet och under. Men den är samtidigt förrädisk och ständigt föränderlig. Allt måste omvandlas, och det innebär automatiskt smärta. För inget av det som vi älskar och ingen av dem som vi älskar kan förbli. Vi måste lämna allt i och med döden, och det här måste vi leva med. Särskilt smärtfullt är det när unga människor dör i förtid, och meningslösheten får oss att förtvivla. Jesus själv dog i mitt i livet, en ond, bråd död, den värsta sortens död. Men nu är det den uppståndne Kristus som talar. Den förvandlade som visar oss på trons väg. Allt det som denna världens härskare skryter med, makt, rikedom, ära, kändisskap, är i sig inte mycket värt. Det som Kristus kommer med är något helt annat. Det är ande och liv. Den han sänder oss. Och genom det han gjorde och genom det han gör än idag, genom anden, är att föra oss på det eviga livets väg. Alltid pekar han bortom sig själv, mot Fadern, mot Gud. Som kristen blir vi inte befriade från sorg och lidande. Det är Jesu eget liv ett tydligt exempel på. Men vi behöver inte vara fast i det. Det som vi är på väg mot är så underbart att det är värt den svåra vägen, lidandets väg. När vi har drabbats av svårigheter så finns det två sätt för oss på sikt att reagera. Antingen med bitterhet eller med tacksamhet.
Bitterheten betyder att vi biter oss fast vid smärtan. Gång på gång låter vi orättvisan spelas upp för oss själva och låter den bryta ner oss. Eller också försöker vi se allt det goda vi också fått vara med om. Det som faktiskt blev bra. Och låter tacksamheten över detta göra oss ödmjuka och kärleksfulla. Vi får släppa det hemska och destruktiva. Någonstans måste vi göra det valet. Det är ingen enkel väg om vi har drabbats mycket hårt. Men det är en möjlig väg. Det är Kristi väg. Och den väg som anden kan leda oss på. Och då växer vår tro och också vår glädje. Det eviga livets ljus sprider ett skimmer över våra liv här och nu. Låt oss välja tacksamheten med hjälp av den heliga anden. Vi ber, kärlekens Gud, bevara oss i din kärlek så att vår glädje blir fullkomlig. Vi ber för alla som sörjer och som drabbas hårt av livets törnar. Bevara oss i din kärlek. Visa oss vägen bort från bitterheten till tacksamhetens helande. Vi ber för alla som drabbas av pandemin och som längtar efter hälsa och gemenskap. Ge oss uthållighet. Vi ber för alla som söker en mening och tro. Kom med din heliga ande och visa oss din väg. Tack, Herre. I Jesu Kristi namn. Amen. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låt ditt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och i den heliga Andes namn. Amen.